Viktor ska precis få en gåta av Madame Fora. Svarar han rätt på den har han tagit de rödas första nyckel. När jag har ställt gåtan, då har du 20 sekunder på dig att ge mig ett svar. Jag är sämst på gåtor, men kör. Gåtan lyder: vilka hus rasar lättast? Vad är svaret? Jag hörde inte, jag är gammal. Korthus! Sa du korthus? Ja, ja, sa jag. Men Viktor, du har klarat det! Ja! Ja! Känner mig själv och jag bara sitter och skakar och benet bara darrar. Det är absolut topp 3 av det sjukaste jag gjort. Jag är faktiskt stolt över att jag faktiskt klarar det. De hämtar ut dig, Viktor, så kör vi vidare. Ta nästa nyckel. Bra, ta det. Bra jobbat. Okej, Viktor. Bra jobbat, Viktor.